tävlingar nu. Den lilla gruppen som brukar åka med Patrik. Och då, snart kommer den på. Jag får kanske cykla. Noah, efter mig. Manfred, efter Noah. Liam, efter. Här kommer målet vara nu. Och starten för lilla gruppen. Vi kommer att starta här med en halv minuts mellanrum mellan varje tävlande. Och runda. Så här är målet då. Mellangruppen tre varv. Fast mellangruppen kommer att starta nere i parkeringen. Kommer upp från den här backen vi cyklar nu och fortsätter rakt fram. Så kör vi ett varv. Okej! Är du med Noah? Kanske bäst att stanna här. Kunna vara här och heja på dem och kolla när de kommer upp för backen. Om ni lägger cyklarna där. Heja! Jag var redan runt. Är
Det är bra kört. Heja! Det är bra. Jag måste slå med halsen. Va? Jag måste slå med halsen. Ja, men det är ju... Bara andas. Ja. Det är bra kört. Kämpa. Bra kört! Kämpa! Ops! Går det bra? Gick det bra? Bra kämpat! Bra kämpat! Kom igen! Bra kört, kom igen! Det är bra! Snyggt! Det är bra! Varför filmar ni oss? För att jag tycker det är kul. Vad ska ni komma in på tvn? Ni. Kommer ni komma in på tvn? Vilka ni? Vi kommer in på tv. Kommer vi visas? Ja. Ja! Men det här klipper jag bort. Ska ni cykla sen? Ja! Nu kommer de! Isak, hur känns det? Körde de kull? Någonting? Jag tror jag. Nu är jag.
du ska vara efter Lukas. Vad ska jag vara? Kör då. Är du beredd, Max? Klara, färdiga, kör! Bra jobbat, Max. Kom igen nu. Bra, Tage. Kör! Bravo! Snyggt jobbat, Tage. Kör! Och det var handen som sagt. Ja. 2, 1, kör! 2, 1, kör! Kör! Hej, Manfred! Men nu! Kör! Hej, Tobias! Stå på! Ladda nu! Du vet ju! Ett! Kör! Hej, hej, hej! Kom igen nu! Jättebra. Bra jobbat, Isak. Ja. Det är bara gå av om du känner. Pröva sig själv. Bra jobbat. Ja, det är bra. Bra jobbat, grabbar. Ser du, den här leran är så här. Håll dig på kanten så går det bra.
Är det jobbigt? Ja. Ja. Och växla ner. Jag har ju första växeln. Oj då. Menar du? Nej, mitten är där. Men mitten är mitt. Eller här uppe. Vänster mitt djupa. Här uppe. Jag är slut. Ja, jag ser det. Är det jobbigt? Ja, jag tycker det är bäst att stå bredvid och filma. Okej, okay, jag håller med dig. Kör mitt i då. Ja. Är det bevisat det? Där är det. Där är det svårast. Är det svårast här? Nej, nej, det är jättelätt där. Jag har kört det flera gånger. Idag. Du har inte ens en bakbacksryckning. Asch, då visste jag. Jag glömde det. Oj, oj, oj. Det här är prövningarnas prövning. Var bor du nästan? Gratis kvar från Solunda nästan. Tjenare! Hej Max! Du har jobbat Max. Du vet inte, jag är Hugo. Hugo! Snyggt, Hugo. Du kommer trean. Hannes. Han har 6 sekunders skillnad på de två varven. Ja. Han har kört och hämtat sig ute på ryggen också. Tvåan, Ludvig. 4 sekunders skillnad. Och Manfred, 2 sekunders skillnad. Ja. En applåd! Etta i mellangruppen när vi kör i tävling, det är Ludde. Porsche-tag. Ludde, är du kvar? Tvåa rullade vidare. Trea, Gustav. 4, Thea. 5, Lukas Wik. Han har också. En lucka är inte kvar. Jag tror han har åkt. Ja, Lukas har åkt. 6, Noah. Snyggt kört, Noah. Mycket bra. 7, Valle. Han har åkt. 8, Leo. Snyggt, Leo. Skitbra. 9, Mattias. Nu ska vi se här. Nu på sista träning. Sen som första helgen i höstlovet. 10, Isak. Skålsson. I slutet på höstlovet tänkte jag köra en träning. 11, Isak Ekelöf. Snyggt, Isak. Du drar eller? 12, Elvira. Bombröd. Och Hugo också.
Ja.